Klart att hon gör. När unga väl har somnat, då kan man ställa dem på huvudet utan att de vaknar. Det är fint. Men den där Nilsson, var ligger han någonstans? Här är Nilsson, om jag får be. Här är Nilsson, ligger i den lilla röda docksängen. Den röda lilla, vadå? Blom. Blom, vet du vem den där herr Nilsson är? En apa. Ja, vad trodde du att den var? En gräsklippningsmaskin, va? Nu, min flicka lilla, kom fram här. Vi vill prata med dig. Nej, jag sover. Du ska stiga upp, har jag ju sagt. Vill ni veta hur mycket klockan är nu igen? Hör du, var är pappa och din mamma någonstans då? Nej, de är borta. Alldeles borta. Kan du inte se var kappsäcken är då? Den står där på skåpet. Du är inte mot att vi tar med oss, va? Nej då, inte ett dugg. Och ni har väl inget emot att jag tar tillbaka den, va? Ja, men så får man väl inte göra, va? Vad brukar jag göra? Det brukar bli så bra så. Vänta du bara. Nu du flicka lilla. Sitter du bra där uppe nu, va?